Ja, då är jag återigen på väg från den lilla staden till storstaden och från en landsbygd och jordbruksregion till storstadsregion. Och då tänker jag på hur viktigt det är att faktiskt knyta ihop storstad och landsbygd. Dels för att när man tänker på livsmedelsförsörjningen och den livsmedelsstrategi som vi tar fram, Socialdemokraterna, och hoppas den får ett bra genomslag och ett bra gehör. Här har vi ju en gemensam uppgift, ni som den stora folkrörelse som ni är inom LRF och vi det politiska ansvaret som vi har både i riksdagen och också ute lokalt och regionalt. Och då kan man ju ta exemplet mjölkproduktionen. Och jag vet ju den svårighet som många mjölkbönder har haft. Och det är viktigt både för livsmedelsförsörjning, för det öppna landskapet. Och där tackar jag för den inbjudan som jag har fått och ofta får från er. Med att besöka produktion som jag i höstas, eller slut på sommaren, var på Kållandsö. Och att ni sen hade en stor manifestation i Stockholm. Det är så vi kan stå upp för våra gemensamma värden. Att vi också jobbar ihop, och det fortsätter jag fortsatt tror att vi kommer att göra på ett bra sätt.